som tredje mötet för säsongen på väg att inledas mellan de här lagen. Norra Tolos pekar mot Hanna Tuvik när vi då är igång den här kvällen här i Luleå. Pucken till Jenny Hirikoski. Tolos här förlorar tekningen men hamnar ändå hos Nieminen. Och nu kan de få det uppställt lite snabbare den här gången. Nästa puck som skickas mot mål och det är 1-0 för Luleå. Hirikoski skickade mot mål och sen, ja, frågan är vem den tar på väg fram, men hur som helst. Sjödin tar vid. Press igen härifrån Luleå. Vainikka. Ja, så är det full fart framåt här åt andra hållet när Brynäs jagar kvittering. Det är Majksnär som skjuter i mål. Anna Majksnär sätter dit 1-1. Sätter fart från egen zon. Tillbaka mot Hirikoski, uppställt direkt här. Tolos hittar över med sin passning. Så är det farligt här framför mål och då är det 2-1 genom Petra Nieminen. Ja, de behövde 8 powerplay-sekunder vid det senaste powerplayet och det är ju... mot Klara Peslarova. Ja, den sitter till 3-1. Får undan den och det är bara några sekunder kvar. Luleå kommer att vinna detta. Frågan är med vad? Finns det med ett sista hål? Nej, gör inte det. Men det räcker gott så för Luleå som besegrar Brynäs här med 3-1.